kung Oscar den andre och hans anfader Erik den 14 hade lämnat ett brev på sökhasne med en instruktion hur att finna skatten och en skattekarta. Så då var det dags för pojkarna att ge sig ut och leka. Härifrån och strax, det är fel! Va? Nej, är det någon inne där? Kan du hjälpa oss att knyta upp? Vira upp det då, vet du. Nu kan du vira upp det. Snöret. Diamanter och ädelstenar. Så då är det dags att ge sig in och börja räkna hur stor den här förmögenheten var som de skulle gömma och förvalta till en ny kung och hitta dem. Det blev inte mer filming. De krävde min uppmärksamhet 100%, men det var väl viktigare.